Då jobbar du som telefonförsäljare nu då, Jimmy. Mm. Vad säljer du? Jag säljer exotiska viner. Exotiska viner? Prenumerationsbox. Mm. Och ja, men då ska du börja sälja. Och så då har du en chef som säger till dig: okej, Jimmy, det här är din första dag på jobbet. Det gäller att du bevisar dig. Ja, för det vill jag. Mm. Jag heter Mats. Och det är jag som har den här firman. Wine for you heter den. Och nej, men om du gör bra ifrån dig, om du visar att du klarar av detta, då finns det väldigt mycket pengar att tjäna. Här har vi vår toppsäljare, Tobias. Tjena, Tobias. Man kan inte prata med sån röst när man är telefonförsäljare. Tjena, Tobias. Det här är min vanliga röst. Måste ha en... Men när jag pratar i telefon så lägger jag till med en annan röst, en sensuell röst. Då pratar jag så här: hallå Magdalena, det var Tobias här. Men det här är min vanliga röst. Och jag tjänar 80 000 i månaden. Men nu har inte jag tid, Mats får visa dig ju. Mats, visa, han är ju så toppsäljare så han är nästan chef över chefen liksom. Ja, okej. Du är ny, så det är klart. Det är alltid lite en liten startsträcka. Men man kan inte sälja utan att ringa. Nej, såklart. Nej. Här har du en kundlista. Kundlista? A. Nej, jag ringer direkt från telefonkatalogen. Börja på A. Okej. Då får du göra det då istället. Mm. Istället för våra skräddarsydda kundlistor, där det både är tidigare kunder som är väldigt köpvilliga och även då kunder som vi har tagit fram speciellt för att de är exakt den målgruppen som är mest köpvilliga. Men absolut, om du hellre vill ringa från telefonkatalogen så får du göra det. Då ringer jag till Sonja Alba. Två år. Okej. Okay. Hallå. Härför har jag förstått rätt. Säger du en kvinna mellan 30 och 55? Stämmer det? Ja, hej, det var Sonja. Är du en kvinna mellan 30 och 35? Nej, jag identifierar mig som man. Och jag har nix. Men... Är du telefonförsäljare? Ringer du från ett företag? Jag ringer från ett företag. Jag har nix. Det är, har de beslutat att... Jag har nix. Klick. Det är inte mycket mer. Jimmy, jag fick precis ett samtal från våra leverantörer. De har fått klagomål på att vi har en säljare som ringer nix-registrerade kunder. Det får vi inte göra. Vi kan förlora vårt avtal med vinleverantören. Vi är väldigt nära nu förlorade. Det är inte du som har gjort detta, hoppas jag. Nej. Att det är det inte. Tobias. Okej, du hör nu. Tobias? Ja. Jimmy har sagt att du ringer till kunder som är nix-registrerade. Stämmer det? Nej. Varför har du sagt det, Jimmy? Det är så du kommer upp i dina höga siffror, tror jag. Att ringa nix-registrerade. Det är något fiffel. Men vad har du för belägg för att jag skulle ringa nix-registrerade kunder? Hur tjänar man oss 80 000 i månaden? Varför skulle man tjäna mer på att ringa nix-registrerade kunder? Det är ju de mest svårsålda kunderna. Och man hade förlorat jobbet för länge sedan om det så hade varit fallet. Buffel och båg. Men Tobias, då är det tyvärr så att vi får avskeda dig. Det är väldigt tråkigt eftersom du är vår stjärnsäljare och en stor del av vår omsättning är beroende av dig. Men vi kan inte ha folk som ringer nix här. Nej, det kan vi inte. Så då får Jimmy, nu är du ju ensam anställd här. Just det. Mm. Du får ta dina saker och gå, Tobias. Stick! Ja, men det är jättebra, Jimmy, att du uppmärksammar oss på detta. Då får jag kanske gå och ringa lite samtal då. Ursäkta. Ja. Ska du fortsätta med telefonkatalogen eller vill du ha den här skräddarsydda listan med guldkunder? Jag kan väl testa en sån då, även om jag inte riktigt tror på det. Mm. Då ringer jag till
Jamila Kanin. Jamila Kanina? Ja. Vad är det för namn? Jamila Kanin, heter hon. Kanin. Jamila Kanin? Jamila Kanin, ja. Okej, okay. Ja. 1, 2, 4, 8, 9, 8, 7. Har jag kommit till... Ja, men varför svarar du innan de svarar? Okej. Okay. Ja, det var kanin. Bor ni i en grop eller? I en grop? Det är det man först associerar kaniner med, att de bor i en grop. Håla då. Jag är trött på det här. Jag är mycket medveten om att vi har ett lustigt namn. Men jag är trött på när folk ringer och... Kan jag få tala med herr kanin då? Finns det en sån i huset? Jag är så himla trött på det. Vem är det som ringer? Du, det ska jag tala om för dig. Mm. Detta är någonting om ni vill ta avstånd från ert kaninnamn. Då ska ni göra något som kaniner verkligen inte gör. De dricker vin. Ja, vi har redan en vinleverantör. De heter Wine for You. Vi köper bara vårt vin från Wine for You. Det är... Nej. Vad sa du? Det är... Käka morötter, din jävla kanin. Du klickade. Så där insåg du att du kunde inte... Nej, jag kunde inte säga företagsnamn. Nej, för då hade ni förlorat den kunden. Mm. Då kommer Mats in. Nu är det nog dags att det första säljet kommer in. Jag tycker väldigt mycket om dig och du har verkligen hjälpt oss i hela den här Tobias-affären. Mm. Ja, men nu är det någon viss Agafia som står på i katalogen och det känns riktigt bra. Mm. Tror på det. Ja, ring då. Beep. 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 Ja, det var Agafia. Ja. Hallå. Hallå, hallå på dig. Hur står det till? Då? Jo, då det är bara bra. Ja, ja. Har du något vin till helgen? Hammar du mig nu? Nej. Pratar du också så här? Ja, det har jag med. Klick. Nej. Du kan inte ringa och härma för. Nej, men det gjorde inte. Sluta nu. Du la inte på. Jo, jag la på. Då får du ringa nästa person. Nej, jag ringer henne igen. Okej. Okay. Jag hade så bra kontakt. Mip, mip, mip. Ja, hallå, det var Agafia. Varför ringer du och skrattar? Jo, för att jag har druckit lite vin. Det är så gott så man kan inte... Aha. Man kan inte lägga ner flaskan alltså. Nej, det håller jag med om. Det är jättegott med vin. Ja, det är det. Nu hör man mig. Nej, klick. Ja, jag får nu ringa till någon annan nu då. Du kan inte hålla dig från honom. Jag nog var väldigt intresserad att det var gott med vin. Det hade varit ett riktigt klockrent sälj. Hon var med på noterna och sa ja, det är jättegott med vin. Om du bara hade låtit bli och härma henne så hade allting gått bra. Men det klarar du inte. Okej, då var väl det hela.